Nu jävlar. Hej älskling, god morgon. Alltså det är som en väckarklocka i Jalen. 06 varje dag. Och det spelar ingen roll när han går och lägger sig. 06. Det är ju därför han får gå och lägga sig 18. Ja. För att han är ju... Då har han sovit liksom. Ja. Ivis schema brukar vara 18 till 07. Förstår du? Mm. Och Jaden säger 18 till... Alltså 66. Tror du att det är populärt att säga att jag ska bli sminkad klockan 6 eller? Har vi om. Det innebär alltså att jag är helt själv med barnen hela morgonen. Jag älskar. Jag var ute och sprang igår. Nej, alltså vet du när han kom hem? Alltså, jag måste nästan kolla. 23.30. Men är han inte med huvudet eller? Jag sa till honom. Jag bara, det är nästan så jag börjar tro att du är lite någon annan. Ja, exakt. Ja, verkligen. Vad fan. Nej. Så hörni, välkommen till en ny jävla vlogg. Lyxen, dagen till ära. Men gud, vad smutsigt det var här. Dagen till fucking ära så blev jag sminkad av Hanna och då känner jag mig väldigt, väldigt fin. Nu ska vi i alla fall ta en taxi för att jag håller ett event tillsammans med Desenio. Men oj, en till snygging. Oj. 2 stycken. Nej, men i alla fall, så jag håller det här eventet tillsammans med Desenio. Och sen har vi massa kul på schemat idag. Vi ska bland annat göra någon skapelse av magen. Alltså fråga mig inte, det är Josse som har bestämt vad vi ska göra nu. Det är tydligen, man får en staty över det. Och då kände jag så här, är det verkligen en staty jag vill ha framme? Jag vet faktiskt inte. Det är lite mysig grej att göra tillsammans. Det är en mysig grej, man vet ju inte om det här är sista graviditeten. Och något, ja. Men efter det så ska jag jobba, jag ska podda och sen ska jag faktiskt på akupunktur för min foglossning. Alltså jag har ju jätteproblem med min foglossning just nu. Jag ska prata mer om det här. Och nu ska jag gå till en kvinna som tydligen ska vara otrolig på det här. Det var så många som rekommenderade henne. Så nu kände jag okej, nu testar jag att boka henne och gå på den här akupunkturen. Så ser vi hur det blir. Jag hoppas jag kommer få se jag hoppas jag kommer få känna fantastiska resultat. Men ja, jag är i alla fall så taggad. Men nu väntar en fullspäckad dag och vi börjar med frukost på Desenios ateljé. Väldigt trevligt. Alltså den här otroliga ateljén. Vi ska alltså äta frukost här inne och bara ha det supertrevligt. Så taggad. Alltså att det här kan kallas jobb. Det är helt otroligt. Helt otroligt. Men gud, det här var helt otroligt. Det var bra. Nej, det är fint. Ja, verkligen jättenöjd. Det här är ju helt fantastiskt. Hörrni, som sagt, jag styr alltså en frukost med Desenio. Det här känns ju som en dröm att få vara i deras ateljé. Alltså kolla på den här ateljén. Den är så vacker. Ni vet så här jättehöga fönster. Och de har dukat upp värsta bordet. Men vi ska inte bara prata om den här otroliga frukosten. Utan som sagt, den här delen är ju i betalt samarbete med Desenio. Och min kod just nu, alltså det här är nog rekord på bra erbjudande. För lyssna nu, håll fucking i er. Med min kod just nu, Klara med stora bokstäver, så får ni 45% rabatt på posters. Alltså ni vet, typ allt på hemsidan. Men nu har jag en till grej som jag verkligen vill höja i det här nedslaget. Det är personal prints. Och jag kan verkligen säga det, alltså man har mycket i sitt hem som känns väldigt opersonligt. Det är beige, det är vitt. Det är liksom väldigt så här hela tiden. Och det jag tycker är kul med såna här personal prints är ju att man får lite personlighet i hemmet. Alltså jag växte upp i ett hem där det var liksom självklart. När man gick upp för trappen till övervåningen, där hängde det liksom bilder på kusiner, på farmor, på mormor, på mig, på mina syskon. Det var liksom en självklarhet. Och i fönstren var det liksom en ram där det var liksom bilder på familjen. Och det här tycker jag är någonting som saknas idag. Och det är någonting som verkligen kan göra att man verkligen får uppleva minnena igen som man har varit med om med sin familj. Så därför vill jag verkligen höja personal prints. Och ni kan alltså skicka in era personliga bilder och få ut dem i så här fina liksom, tavlor att kunna sätta upp. Och på det här har jag då alltså 25% rabatt med koden Klara. På ramar får ni 20% och på canvas får ni 20%. Men annars har ni 45% rabatt på vanliga posters. Och den här koden gäller till den 25 juni. Så det här är faktiskt riktigt jävla bra.
du vet, såna här bilder har man inte längre hemma. Det är det som är så jävla sorgligt. Att man är såhär, jag har inga utskrivna bilder på mina barn. Alltså det är ju fruktansvärt. Det var det jag kände när jag fick det. Jag bara, ska jag liksom leta fram och såhär. Men det var nej, det är typ ändå. Alltså jag vet inte, vi har typ ingen bra bild. Nej men det är fruktansvärt. Ja. Oj! Det var tidigt. Den var ju i slottet i Marbella, kommer du ihåg den tiden? Jag minns. Men gud! Men det här kortet är faktiskt riktigt stor favorit. Jag tycker att det ser så älskar. spontant Ja, jag och liksom vet. taget i en moment. Alltså det är jättefint. I love it. Alice. Det var verkligen så här, jag hjälpte dig. Oj, vad spännande. Det var verkligen pepparmint också. Men den var fräsch. Visst, den var fräsch. Wow, hur magen är ihop. Vi kan inte stå närmare än så här. Hallå, så kul att ni är här och så mysig morgon tillsammans och otrolig mat. Varför har du solglasögon? Har du missat det? Nej men som sagt, jag och Desennium vi har jobbat med varandra i väldigt många år. Och idag vill vi framförallt höja deras personal prints som känns väldigt liksom kul. Och vi pratade lite om det, att man har så mycket bilder i telefonen. Men man gör ingenting med det. Och jag kom på mig själv och bara, jag har ingen bild utskriven på mina barn. Och det är fan illa liksom. Alltså jag är uppvuxen i ett hem där det var liksom tavlor överallt, man gick upp i trappen, det var bilder. Jo men det var ju bilder på så här mormor, på mig, alltså på syskon, alla liksom. Och vi har ett hem som bara är beige och fyrkantigt. Så att det här kändes liksom extra kul och personligt att få höja. Vi började prata om det här konceptet precis som du sa. Att vi har så mycket bilder och man är så, liksom, sen vi blev digitala så har man liksom 80 000 bilder i sin telefon och alla minnen är någonstans sparade i molnet. Så vi ser ju en jätteökad trend på det här. Man skriver ut sina bilder och gör det personligt och har en liten del av minnena som faktiskt kommer upp på väggarna. Så favoritduon är tillbaka. Vet du att det är så många som har sagt till oss att vi ska skapa podd? Skapa podd. Jag sa det bara, det hade varit så kul. Men man bara, kan du prata mer? Ska du ha 3 poddar? Nej men det kan jag ju inte. Nej men det kan jag inte. Men de får ju nöja sig men så man här. bara, little did they know att vi pratade ändå om podd. Alltså typ direkt när vi träffade. Jag vet. Det är så sjukt. Men då tror jag det var du som inte var på. Jag vet, för att jag hade också vanligt jobb. Jag vågar typ inte committa. Nej, eller för att våga vara så öppen. Och jag tycker ju typ att de roligaste poddarna är när man vågar vara öppen. Ja. Och jag var så här, tänk vad ska typ min vd säga när jag pratar om så här sex och man bara Sex och samlevnad. förlåt, men det är väl ändå ett modernt samhälle. Ja, verkligen. Alltså verkligen. Och nu vet även han. Ja. Jag hade sex. Det är därför jag har ett barn i magen. Vet du att det där tänker jag ofta på typ när pappa, du vet. Jag tänker ofta, du vet. Nej, men du vet, ja, men jag sen vet. bara, gud nej, du lägger 3 gånger. Ja, men du vet, men det, när jag vet att han vet nu att jag verkligen har sex. Ja, men bara 3 gånger. Ja, och det är bara de 3. Förstår du? Det är liksom så. Givetvis. Jag tycker det är lite känsligt. Ja. Mamma vet ju 100% att jag är ihop med en hingst. Alltså, Fy fan. nej, men mamma, gud, hon vet hela tiden att jag bara, Ja, nej, min mamma är också så grov. Vet att hon, alltså för det första, när jag var 15 år och hade min första pojkvän, då sa hon till mig, du tar väl för dig i sängen. Alltså, det är liksom så jag är uppväxt att han blir jätteobekväm. Så att så här, jag har också alltså, väldigt modern. Jag bara, vad menar du? Nej, jag vågar inte ens ta med BH:n. Typ så här. Släck lampan. Ja, men jag älskar att hon alltid har haft så här öppen. Alltså det är därför jag också är så öppen med. Sen så, nej, jag skulle aldrig prata om sånt med pappa. Fast ändå, jag har ändå pratat lite sex med pappa också. Men din pappa hade väl kunnat? Vadå, kan du prata sex med din? Nej, det är det jag inte kan. Men pappa kan ibland öppna ämnet. Och då känner jag så här. Nej, vad gör du nu? Som sagt 3 gånger max. Ja. Alltså. Nej. Men nu ska vi åka på en sån här gravidskanning då. Och det här nakenskanning. Det här är så spännande. Alltså, det är Josse som har lurat med mig på det här.
Jag trodde att vi skulle göra det här klassiska som alla ska göra, det här med gips och grejer. Men det är inte det vi ska göra. Nej, utan vi ska stå nakna och skannas en sån 3D-skanning. Och sen så gör de en då 3D-figur av våra nakna kroppar. Men jag vet inte om jag vill ha det var det som fick Klaras reaktion när hon såg det först. Hon bara, så himla fint, men vill jag ha min nakna kropp som inredning? Så när folk går förbi och bara, åh, är det här du? Jag bara, givetvis, det här kan ju vara din sista, man vet ju aldrig, graviditet. Och då vill vi föreviga det. Nu gör vi det här. Ja, men då skämtade vi om det i alla fall, att alltså Bea och Denise, dina anställda, att det skulle bli månadens månadens gåva. Alltså så här, när det är månadens anställda så får de liksom ha den mellan sig. Då får ni tävla. Vem ska få statyn? Nakna kroppen. De bara, så kul. Ja, men nu åker vi dit och testar det här. Hej! Här kommer vi, Klara, trevligt. Hej. Josefin, så trevligt. Åh herregud, ja. Men gud, det här är liksom så det kommer bli. Ja, precis. Gud vad mysigt. Wow! Det här är alltså vad jag har valt. Den är lite så här stenig. Jag älskar att den ser lite antik ut. Nej, men jag älskar. Jag hoppas att vi är lika snygga nu som den här. Nu kör vi. Så, naken. Tänker. Ja, exakt. Så. Hur ska jag stå nu? Precis. Oj. Men det där blir bra. Ja, det är jättefint. Då kan du göra så här så att man kan vrida liksom lite. Vi testar den så kan vi så får vi se vad... Nu kör vi. Ja, vi kör. Är du redo? Jag är redo. Jag kommer gå runt dig så här. Ja. Okej. Men just det. Man sitter alls. Så nu har jag liksom gått från event till att fixa magen till att sen ha ett otroligt intressant avsnitt. Eller jag spelar in en podd tillsammans med Sara Wimmerkrantz. Alltså jag tycker hon är så fantastisk. Alltså hon är en sån fantastisk inspiration när det kommer till föräldraskap. Alltså hur hon står emot skärmar och allt den här kvinnan står för. Alltså jag tycker att hon är otroligt, 10 av 10. Så det poddavsnittet kommer snart ut på 202. Det måste ni lyssna på. Alltså det var så... Hon tog upp så bra grejer och allt ni behöver veta om föräldraskap. Hon sa det. Även grejer liksom... Men viktiga saker bara. Det var ett väldigt lärorikt samtal. Och skitkul att ha henne som gäst. Och efter det hade jag ett produktutvecklingsmöte gällande vårt varumärke som vi släpper efter sommaren. Och nu ska vi gå och hämta Ivy på förskolan, jag och John. Och sen 5:00 så ska jag alltså gå och göra akupunktur. Alltså jag har ju sån foglossning som jag har sagt. Jag har inga problem med knäna längre, det har faktiskt lagt sig. Men min vänster höft, alltså den har gått sönder. Jag är typ halt alltså. Vänster sida liksom ländrygg, höft, svanskota. Det gör så ont, alltså det är en sån smärta. Alltså det är som en kniv varje gång jag liksom tar ett steg. Så jag kan inte gå ut och gå. Jag kan typ inte gå i trappor. Och jag kan liksom inte röra på mig. Vilket jag känner mig så begränsad. Så att typ hämta barnen för mig så här, det är skitjobbigt. Alltså jättejobbigt. Så nu ska jag gå till den här akupunkturen. Och det ska vara lite så här kinesisk medicin tror jag. Jag vet inte. Men jag har i alla fall blivit tipsad av många er att gå dit. Så jag är skittaggad. Men det gör vi sen. Vi hämtar Ivy först. Vill du ha den? Ska jag ta av den? Ja, mamma. Men nej, här då. Här. Har du haft det bra på förskolan då? Vad har ni gjort då? Kom. Vad har ni gjort på förskolan? Jakt. Har ni lekt? Kul. Du, vet du? Momo tror jag är hemma hos oss. Ja, kul va? Alltså igår hade vi egentligen tänkt göra flätor på Ivy. Men det ville hon inte. För att det går tydligen lite löss på förskolan. Eller hur Ivy? Ja, då får man ont ja. Så då tänkte jag, då sätter vi upp det i tajta små bollar. För vi vill inte att lössen ska bygga bo. Eller hur? Vi gör allt vi kan nu för att undvika att lössen ska bygga bo i håret. Eller hur? Nej, det vill vi ju inte. Ivy, vad vill du äta till middag? Macka. Macka? Det är väl ingen mat? Det är ju frukost. Va? Pannkaka. Som det alltid är. Vi äter alltid pannkakor. Alltså det känns som att vi äter alltid pannkakor. Det kan vi ju inte äta nu. Inte pannkaka nu va? Vad vill du äta till middag? Nej, inte pannkaka igen. Vi äter pannkaka jämt, Ivy. Så det blev absolut pannkakor till middag. Och nu är klockan 6:55. Jag har tid 5:00. Så nu hoppas vi att Ubern är där nere och vi åker raka vägen dit. Ni vet man bara vill hinna vara med barnen. Alltså jag har knappt hunnit träffa dem nu efter förskolan. Och direkt efter spådommen ska jag faktiskt direkt tillbaka till poddstudion igen. För då ska jag och Alice podda
med en spådam. Väldigt spännande. Jag tror att det är ett avsnitt som vi kommer släppa nu under juli. Så får vi se. Gud, alltså jag har så ont i mina höfter. Och det värsta är när man har den här foglossningen. Det är att man tappar tålamodet så mycket snabbare. Typ på barnen, på allt. Alltså man har en ständig liksom smärta. Alltså det gör så ont och det är så jobbigt för att jag kan typ inte bära barnen. Och Jalen är inne i en period nu där han verkligen vill bli buren hela tiden. Och jag kan inte, så jag känner mig så jävla otillräcklig och dålig som mamma. Att jag känner så här att nu är det bara vi liksom, jag har bara 2 barn just nu och ändå känner jag inte att jag är tillräcklig för dem. Och att jag inte finns här för dem som jag önskar. Jag vill ju bära hela tiden men jag klarar det inte. Men vi hoppas att akupunkturen gör skillnad, för nu åker vi dit. Det är verkligen ett vattenfall på här. Yes. Ja, hur många veckor? 31. Ja, 31. Ja. Okej. Och jag har sån smärta. Nej, jag är vecka 31. Men jag har ju sån smärta här. Alltså i ländryggen på vänster sida. Ja, okej. Men ingenting på höger. Här är jag bra. Ja, Men okej. jag går liksom och nästan haltar. Jaha, okej. Och det är 3:e graviditeten. Okej. Så jag har 2 barn redan hemma så man är helt slut. Ska jag lägga mig ner? Vänta. Ja. Du kan stå där. Vänta. Ja, ska jag stå först? Vilken jävla mage jag har nu. Vad ser ni det här? Ja, det är den här sidan. Bara den sidan. Ja, Eller on här. Nej. nej, Här. Nej. Inte. Ner benen. nej. Inte. Det är liksom i ländryggen här. Ja. I bäcken inte. Den sista. Åh jäklar, du stoppar in en nål där nu. Ja, vad snyggt. Jäklar, jäklar. Okej, så träna nu. Ska jag träna nu? Ja, träna nu. Vad ska jag träna? Vad ska jag göra? Ena. Ont. Ja. Ja, men nu. lite, det är när jag belastar det här Yes. som det gör ont liksom. Vi får äta snabbt, okej? Det. Ja. Där satte du den in i en... Ja. Nu. Ska jag träna nu? Kommer ner. Ja. Benen kommer upp. Eller ont? Nej. Nej, det är bättre. Ja, mycket bättre kommer. Eller hur? Ja, nu är det bättre här. Nu kan, Ja, vi, precis. nu kan vi ha lite fest. Ja. Ja. Känna det. Oh. Det känns. Ja. Yes. Hej, träna igen. Träna igen. Klara. Ja, här tränar vi. Det är ont här. Kolla. Här. Men gud, det här är ju... Men gud. Men jag har fortfarande lite ont. Ja. Ja. Men nu jag började och sen jag behandling igen. Ja, men här någonstans då? Kan vi inte göra något här? Nu jag kommer behandling, okej? Okej, nu. Ska jag lägga mig nu? Nu. Men vad heter det? Naturmedicin eller vad? Akupunktur. Ja, Det är så. ska det eldas nu? Yes, kommer lite. Nej men va? Men gud. Eller rolig. Första gången ja. Nej men gud, ska du stoppa nålar i mig nu igen? Ja. Jäklar. Oj, Oj, skönt. oj. Det är inte mycket. Rakt i röven. Yes, Yes. yes. Men gud, vänta, vart är nålarna? Jag ser dem inte ens. Ja, det kan se det inte här. Jäklar. Vad är det du gör nu då? Nu hela på dina sova bättre. Alltså, jag kan sova bättre. Kanske mina barn som ska läggas in här istället. Så att de lär sig sova. Stoppar du i nålar här nu? Ja. Men gud. Åh herregud. Åh herregud. Eller skönt. Hjälp. Och du stoppar i huvudet också. Yes. Åh herregud. Nu. Hela mycket. Oj. Ja. Upp med benet. Ja, eller ont nu. Nej. Öppna. Oj. Oj vad jag kan öppna. Oj. 180. Ja, här kan man sära. Alltså jag kommer ut helt förstörd härifrån. Men det här var det sjukaste jag varit med om. Wow. Hej. Klara. Yes. Alltså jag är helt täppt alltså. Men det där var det sjukaste. Alltså smärtan har absolut inte kommit bort. Men alltså jag kan faktiskt gå. Bara det. Jag kan faktiskt gå igen.
Alltså jag betalade 900 spänn och det var så värda pengar. För jag kan säga så här, bara det här, jag kan liksom nästan gå lite snabbt nu till kontoret. För att jag ska podda nu med Alice. Nej men alltså det här var helt otroligt. Jag kan gå i trappor hörni. Nej, alltså jag bokade faktiskt en tid på fredag också. Jag är desperat, alltså jag känner att jag ska till Spanien. Jag måste kunna gå. Men jag tänkte att jag skulle vara sminkad och snygg. Men alltså hon har ju masserat sönder hela mitt ansikte och mitt hår. Men helvete, det här var det sjukaste. Hallå! Det var det sjukaste jag varit med om. Så nu har vi också poddat. Alltså kolla hur jag ser ut. Men alltså den här kvinnan, jag kan inte prata nog om henne. Som sagt, jag vet inte hur liksom stor skillnad det gör eller någonting. Men alltså just att jag bara nu i alla fall, bara att det hjälper mig en timme att kunna gå. Det betyder så mycket för mig. För att jag som sagt har inte kunnat gå på evigheter känns som. Så jag kan säga det att om det hjälper mig ett litet tag så är det värt det på riktigt alltså. Men sen var det ju att hon skulle gå in på att jag skulle sova bättre. Och jag kan säga att nu när jag och Alice poddade så höll jag på att somna i podden. Och inte för att det var ointressant utan bara för att jag kände mig så enormt trött. Och hon sa det till mig, hon bara, du kommer känna jättemycket trötthet nu typ. Och alltså tell me about it. Alltså jag höll på att verkligen däcka och jag känner det nu också. Så John beställde massa mat precis. Jag bara, vet du vad John? Jag kommer ta lite yoghurt och mackor. Och sen kommer jag gå och lägga mig för att jag behöver sova. Alltså min kropp är helt slut känner jag. Men det ska bli intressant att se som sagt hur länge det här håller nu. Jag som sagt fick en tid på fredag igen. Och så får vi se. Jag vill ju verkligen maxa det nu bara eftersom jag ska åka till Spanien. Så vill jag ju bara så här, om det kan hjälpa att komma en gång till så vill jag ju typ göra det. Men det kostade 900. Jag betalade 900. Hon sa att hon gav lite rabatt. Jag tror att det kostade 950 annars. Och då fick man en timme. Och det var verkligen så här. Alltså hon gjorde så mycket. Så det var jättenice faktiskt. Det var roligt att testa. Så tack till alla er som har tipsat. Jag tror i början när jag gick in där på den kliniken eller salongen eller vad man ska kalla det. Då tror jag man ser på hennes skyltfönster. Och hon heter Dr. Way eller något sånt där. Så kan jag verkligen tipsa. Det var som att komma in i ett rum där man fick en stor kram typ. Så kändes det för mig. En underbar kvinna. Så nu ska vi också ta lite mackor. Alltså de här mackorna är ju otroliga. 2 sådana vill jag ha med lite smör. Alltså de här mackorna med smör och stekt ägg. Det är så fucking gott. Men nu är jag väl trött för att fixa det. Och sen undrar jag bara, var kan man köpa såna här foglossningsbälte? Jag beställde såna här foglossningsbälte från så här ergonomikliniken eller något sånt där. Men jag får inte... Det står att jag har levererat, så jag väntar i 2 veckor. Och sen igår så står det att det är så här, nu är det levererat typ. Men jag har inte fått hem det. Alltså det har levererats någon annanstans. Så jag känner så förtvivlad. För att jag vet ingen typ butik i Stockholm där de faktiskt säljer såna här foglossningsbälten. Och jag ville verkligen ha med mig ett till Spanien. För det här är liksom sån pain att känna det här. Man inte liksom orkar hålla uppe. Men så om ni har något tips på vad man kan köpa det, säg till. Nu ska jag njuta av mina goda mackor. Lite yoghurt och ett glas vatten. Och så ska jag ta det här svingott. Men det här sagt säger jag faktiskt tack och hej. Och glöm inte min kod hos Desenio såklart. Och den är alltså klara med stora bokstäver. Ni får alltså 45% rabatt på posters, precis som vanligt. 25% på personal posters, vilket jag älskar. 20% på ramar och 20% på canvas. Men koden gäller bara till den 25 juni. Så vet ni vad? Gå in i beskrivningen precis som vanligt. Där har ni länkar och allting. Och glöm inte koden klara med stora bokstäver. Ciao så länge!